pratade med Tom Österman, vår antikexpert. Jag älskar att gå på loppis. Gör ni det också? Ja, ja. Absolut. Jag är en hoarder. Ja, du är det? Ja. Alltså. Gå inte upp på min vind, ni kommer aldrig att Men du, nej, jag är det på riktigt. Hörde du om hans tips i Agunnaryd i Småland? Han säger att det kommer vara den bästa loppisen på hela sommaren i början på juli. Och inte dit han. Men jag kan säga mina tips, men då måste jag döda er. Alltså, så på det på den nivån. Oj då. Jo, men det finns ju någonting. Vi har ju varit samla människor från början. Jag tror att det finns en biologisk förklaring. Mm. Att vi liksom, vi måste liksom, tänk om det blir så tider där det inte finns någon mat eller grej. Då har vi vårt, jag har min vind där uppe. Det kan jag det därför jag sitter där. Varför sitter jag med din nu, ditt loppis? Jag vet inte. Det säger mer om dig än mig. Ja, precis. Jag bad ju ett av era, var det de värsta eller de bästa loppisfynden? Nej, jag vill lägga till en liten kulturell aspekt på det här. Ja, men jag är inte Hasses. Nej, den här, jag har två sådana här. Den ena har gått sönder. Kolonialtiden faktiskt. Ja, men den här köpte jag i Kenya nu, plus massa masker och några kompisar till honom. Och det här händer ju ofta att man tycker att någonting är så otroligt härligt och fint, ska passa så bra hemma när man kommer hem. Precis. Och man lägger ut dyra pengar, många dollar. Och sen så kommer man hem och tänker, här står han i den svenska myllan i vårt kök och är lite malplacerad. Ja, kanske. Så det blev ingen hytt om man säger så. Nej, men han får följa med till Gotland och stå och vakta gården. Okej, ja. Så att du är sådär halvnöjd när du... Du tyckte det var bra då, men inte riktigt lika bra nu. Ja, men det är som alla thai-madrasser som ligger på myran nu. Så jag tänker, gud vad mysigt. Det var rummet fullt med thai-madrasser. Du vet, sådana där korta som man ska ligga på. Och Roger då? Jag var nere i förrådet igår och letade. Och det här är från min kopparperiod som jag hade. När jag, den här tycker jag är lite talande ändå för svensk loppis på något sätt. Ja, det måste jag nog säga. Man vill ha det som farmor och mormor hade, massa så här på rad. Ja. En period vill jag det. Ja, precis. Så ska det gå från så här stor till så här liten. Men det blev bara en, Jesper. Ja, det blev det. Ja. Okej. Så att jag tänkte, jag bjuder på kaffe sen. Vad betalar du för den då? Prislappen är kvar, 80 kronor. 80 spänn. Mm. Ja, det inte. Det är ju inte en